Det landar i alla fall fler här. Mitten. Jag landar där du landar, för det fanns inget annat. Är du något där alla streamer? Som en streamer. Sınav haftası. İki ya koş et bot. Sınav bitti yine aynı. Ya ana Lennart. Sağ battı game Lennart. Oh, här är den på tålen som... Oh, vi kör custom David. Jag går in i portalen! Ah! Alltså jag har inget på. Dox! Blä! Har du något? Har du två Alex? Vapen? Det är folk i mitten av skiten. Ja, okej, jag får ett vapen. Och en bolt. Har du något annat vapen? Vänta. Nej, jag har en grå pistol. Och en skopad over. Gå inte in i den här portalen. Om du gör det, vi kör då. Oh, kolla cirkeln. Vi måste typ gå ut och leta mer vapen, för vi har ju riktigt bra vapen. Ja. Är det en massa fight? Vänta, undrar om någon har lutat där. Där, det här huset. Bra titel. Ja, jag vet det var. Jag vet. Har någon lutat här? Oh, någon har varit där. Det fanns en burst där inne, men... Alltså, vi har sju bra vapen. Ja. Här kanske inte någon har lutat. Okej, det är folk där. Här har ingen lutat. Ja, oh, okej, okay, snälla. Nedlunchen. Kan jag få något annat vapen? Ja, luta här. Ja, jag tog en kista och fick en lilla nedlunchen. Här var den där grejen. Men om det finns något mer. Här finns det en pistol om du vill ha. Vi går i portalen. Var är den? Här nere. Okej. Här är gruppistol. Vill du ha den? Nej, jag har burst. Okej. Men vi går i portalen. Var kom du? Oh, det är folk här. Aj, shit. Jag är buggybomman, men han är skitlåg. Knockad. Döda. Här, och jag och nio trä ligger över. Det är lugnt, jag har massa. Okej, bra. Oh, jag har minitry. Vänta, ja, du har bandage. Det låter som en bil, de här. Okej.
Grina. Jag tar kodan då. Jag behöver med. Tackar du. Tackar du sen, ja. Eller? Ja. Stormen! Kom, fort, fort, fort. Ja, du får edita sen. Storm, här på portalen. Den kanske tar dig någon annanstans. Åh, oh, den tar dig dit! Åh, jag måste ta en Shadowstone. Jag har två bandage bara. Och vi ska förbi Dusty typ. Aj, vi hinner nog inte. Nej. Nej, det är omöjligt. Jag tog en Shadowstone. Ja, då kanske du hinner. Men inte jag. Jag har liksom bara åtta bandage. Nu tappar jag min Shadowstone. Vänta, det kanske finns äpplen här. Åh, skit. Eller jag får 5 extra HP. Jag hinner nog. Ja, bra. Tror du alla fall. Hoppas det. Mm. Men inte har mycket HP. Jag kan se. Ja. Kom igen, jag måste in då. Om den börjar ta 2 är jag typ körd. Känns det som. Och jag har skott. Jag äter lite. Jag hinner. Men jag eller hinner jag? Vet nu. Jag har 4 bandage. Mm, jag klarar mig där du är på 2 bandage. Och jag är död, jag är död, jag är fight direkt. Ja. Oh. Okej, okay, jag klarar mig. Okej. Okay. Jag tar ett till bandage. Undrar om de ens är kvar där. Nope. Madrast. Okej, bra, jag hinner. Jag tar med Big Shield istället. Här har ni delayen. Var den nu är, jag vet inte ens var den är. Okej, ja. Oh, okej, bra, jag är inne. Nej, jag vet inte ens var den är. Okej, ja, precis. XOP. 2 bandagskap. Åh, stormen igen. Okej, vi måste springa igen. Jag bara springer. Okej, så är det folk här. Jag är fight med nå. Nej, vi är döda. Okej, Shadowstone. Vänta, jag tror jag är snabbare. Ja, jag är död, jag är död. Jag är död. Jag kan inte... Jag vet inte om jag är snabbare. Nej, där burstar de mig. Kul. Varför ska ni veta hur lång stream det är nu?
yapalım. Oo. Var det de som dödade dig? Nej, de är nog... Det där är nog inte dem. Och så kommer det folk där uppe också. Det är folk överallt. Där med. Jag är död. Liksom 33. Åh, oh, just det, det är custom. Kämpa! Kämpa bara, vet du. Bara kämpa. Tills det är skit, några kvar. Och då... Så dödar du den sista. Där. Okay.